Programmet presenteras av Ski Protech, MCX, uppgraderingar och turbosystem för snöskotrar, Billetex, Bolt on Ride Hard. Hej och välkomna till Snowrider TV, episod nummer 8. Det är några dagar före jul och här sitter jag, inte med tomten, men man kan tro det, en yngre version av tomten. Per Berglund från, ja, du får presentera själv. Vad jobbar du och vad representerar du idag? Ja, idag här och nu representerar jag FXR. Jag representerar lite andra varumärken. Men här och nu så är det väl FXR jag ska här och prata om idag. Du är som en vad ska vi säga, som en gammal hederlig gårdfarehandlare. Du har lite märken under ditt paraply. Så får du helt enkelt runt till lite olika, ja, handlar runt om i Sverige. Under ditt distrikt. Norra Sverige kan jag tänka mig då. Ja. Och stöttar dem lite och sköter in försäljning och sånt där. Och så, ja. FXR, välkänt klädmärke. Mm. Vi ska prata lite om dina andra varumärken lite senare här. Som vi kanske sänder i något annat program som vi kommer portionera ut. Då. Mm. Du ska i alla fall prata om kläder i allmänhet. Lite vad man ska tänka på när man köper kläder. Ja, det finns ju massa olika varianter och sånt där. Och du är jättepåläst på det. Mm. Sen så ska vi prata om FXR i synnerhet då. Mm. Lite olika. Prata lite först allmänt om membran, hur man ska klä sig, tvättråd och allt sånt där då, som inte är specifikt för FXR. Och sen går vi in lite mer detaljerat på FXR och för- och nackdelar med FXR så att säga. Det tycker jag låter jätteintressant. Vi kör väl igång då helt enkelt. Ja. Om vi säger som så här, jag är en glad spekulant på en ny skoterutstyrsel. Mm. Vad ska jag välja? Alla har ju overaller nu för tiden. Finns det något annat alternativ nu för tiden då? Och varför ska man välja vilket? Delat ställe eller overall? Vad säger du? Vi säljer ju väldigt mycket overaller. Jag ska säga att kanske 70% av det vi säljer är overaller. Och dels är det väl en modig grej att det ser ut på ett speciellt sätt. Men framförallt så har det en väldigt funktionell betydelse. Det håller värmen inne. Och snön kan inte ta sig in, så att det är ett väldigt praktiskt plagg. Mm. Så att det är inte bara en fluga så att säga, utan det är även en funktionell del i det hela så att säga. Jajamän. Så att det är vad man föredrar. Jag åker själv byxa jacka, men de flesta åker ju overall och föredrar det, så att det är tycke och smak. Mm. Fördelen med byxa jacka är att du kan ta av dig jackan om du blir varm och så där. Du kan använda bara jackan. Det är svårt på en overall då. Men overallen har ju sina fördelar. Jajamän. Då finns det också skalplagg. Det finns ju både i overallform och man vill ha byxa, jacka. Mm. Kan du förklara bara, vad är ett skalplagg? Där hör man ju det, den benämningen ganska ofta. Precis, fodrat eller inte fodrat. Ja. Är du en aktiv åkare, åker mycket, åker aktivt helt enkelt, du rör dig. Då är det en fördel att ha ofodrat. Och så bygger du på underifrån då med underställa, lager 1 och lager 2 beroende på allt det här. Så ett skalplagg, det är egentligen det yttersta skalet. Det är en lite tunnare. Ja, lager 3. Jajamensan, okej. Precis. Foder är ju skönt, framförallt nu i december, januari, februari när det är kallt ute. Då, om du inte orkar hålla på med underställa och krånglet. Om du tar på dig overallen och så drar ut och åker. Nackdelen är ju då i april, maj. När solen börjar titta fram och det blir varmt och skönt. Då blir det istället väldigt varmt. Då blir det ju... Då måste du nästan ha tillställd då. Finns det en kombination? Jag har sett att det finns en del som är lite enkelt. Man knäpper loss innerdelen av så att en fodrant jacka eller byxa blir helt plötsligt ett skalplagg då. Precis. Nästan alla våra jackor har uttagbar foder som du kan ta ur då. Som sitter fast med en dragkedja så du kan välja hur du vill ha då. Ja. Nytt för i år är att, det kommer vi gå in på sen, men att vi även har ett, jag ska visa mer sen då, men vi har även ett foder till overallerna som man kan ta i ur då. Så man kan köpa en skal overall och sen sätta i ett foder till det då. Så då har man ju ett plagg som funkar hela året. Ja. Jag har funderat lite på, det finns en benämning som heter gummerade dragkedjor kanske och liknande. Precis. Kan du bara dra innebörden av det? Och vad är det? Det är lite dyrare va? Det är inte det billigaste att ha på en overall. Det sitter kanske inte på de billigaste. Nej, det blir lite dyrare. Och det ska fylla för funktion då, det är dels att skydda mot vatten så att inte vatten ska ta sig in. Men även för vind då. Så att inte, annars är det en stor glipa där du kan bli väldigt kall. Okay. Så att vind och vatten ska du skydda mot helt enkelt. Och plagget blir då lite dyrare. Mm. Ja, ja.
Jag tänkte jag skulle kunna berätta lite membran allmänt hur det funkar. Vattentäthet, vattenpelare. Ja, gör det. Membran funkar på så vis att det är som ett finmaskigt nät. Tänk ett fiskenät, fast mycket, mycket mindre hål så att säga. Hålen är tillräckligt stora för att släppa igenom en vattenmolekyl, alltså fukt, ånga. Men tillräckligt små för att inte släppa igenom en vattendroppe. Mm-hmm. Så att det är så det funkar helt enkelt. Så då kan ett membran släppa ut fukt från kroppen men inte släppa in väta utifrån? Exakt, alltså. Exakt. Då är ju nackdelen om man kissar på sig. Ja. Förutom det då så kan... Det har du aldrig tänkt på. Har, har du dragit det i någon presentation någon gång? Nej, jag har inte fått en fråga förut heller. Nej. Men jag ska använda mig av det. Det var ett påstående. Ja, ja, du har provat på det antar jag. Ja, men det har man väl gjort någon gång. Det vore väl synd och skam att ljuga om det nu så här i juletider och sånt där. Ja, så, ja. Ja, jag själv har inte provat. Nej, men det är inte... Det är inte fel. Jag kan inte rekommendera det. Nej, men det är bra. Det är bra. Mm. Membranet funkar även åt båda hållen. Så vänder plagget ut och in så funkar det likadant. Okej. Okay. Sätter du in bastu så kommer fukten utifrån komma in. Så att det funkar inte åt bara ett håll. Okej. Okay. Och det funkar på så vis att när du blir varm, när du svettas inifrån så blir det ånga. Och det vill ju då ta sig ut mot kylan. Mm. Så att det är så det funkar helt enkelt. Okej. Okay. Och då så pratar man ju vattenpelare. När man pratar vattentäthet. Och det är helt enkelt, ställ ett rör på är det tyget. Är det yttertyget, det lager 3 vi pratar om nu? Exakt. Ställ en vattenpelare på plagget. Och så mycket vatten du kan fylla innan du trycker igenom, där är vattenpelaren. Mm-hmm. Så kan du fylla 5000 mm innan du börjar trycka igenom. Ja, men då har du din vattenpelare där. Mm. Så det är så det funkar. Okej, så det är alltså en måttstock för hur vattentåligt ytterlaget är? Precis, allt är ju mer eller mindre, det handlar ju om tryck. Mm. Och för att få kallas vattentätt, där går gränsen vid 2000. Så är det 2000 mm så får du rent juridiskt kalla det för vattentätt. Okej, men då kan ett sånt här släppa ut fukt samtidigt men att det håller emot vatten utifrån? Ett membran gör det precis. Mm, okay. Är det behandlat på något sätt? Om vi säger att en skoteroverall som kostar 8000 spänn säger vi. Om 4 år, är det här detsamma eller är det någon form av behandling på själva tyget som gör att... Bra fråga. Alla våra plagg och även de flesta av våra konkurrerande märken sådär, har även en ytbehandling. Mm. Det är inte för att göra plagget vattentätt utan det är för att inte yttermaterialet ska suga åt sig vatten. Mm. Så alla de här kläderna har en ytbehandling, häller du en vattendroppe på här nu så kommer den bara flyta runt. Ja. Med tiden, när du tvättar den, när du använder den, så kommer du se att plagget drar åt sig vatten. Du kommer inte bli blöt in till kroppen. Nej. När plagget blir tungt, du slutar andas och på vintern när det är kallt så fryser det och blir stelt. Så då ska man impregnera jackan eller overallen. Ja, det går att fylla på det där om man säger. Aha, det okay. Det. Så att, och det finns på via vår egen, det finns på Stadium och sitt liksom, så att det finns överallt att köpa. Okej, så det kan vara någonting att tänka på när du har tvättat plagget till exempel. Man ska väl naturligtvis följa tvättrådet till punkt och prickat kan jag tänka mig då. Men sen att då är det inte helt fel att behandla ett sånt här ställ. Nej. Igen då, okej. Okay. Och då funkar det som så att tvätta plagget. Du behöver inte impregnera varje gång, säg en gång per år kanske lagom. Mm. Jag har aldrig gjort det så att jag har ingen bra förebild i det hela. Men en gång per år kan väl vara lagom att impregnera. Tvätta plagget som du står i tvättrådet, ta ut plagget medan det är blött, spraya in plagget och sen in i torktumlare eller torkskåp så att det blir värme helt enkelt. Okay. Så att det fäster. Ha. Kommer inte till värme så kommer det bara rinna av det där medlet. Okay. Sen är det bara köra igen. Så det är bara att testa efteråt och spola lite vatten på och se om det blev bra behandling. Precis, exakt. Okay. Sen finns det ju 2 och 3 lagers brukar man prata, eller 1, 2 och 3 lagers membran. Och det har ingenting att göra med hur många lager membran det är. Oftast är det 1. Man kan ha 2 ibland. Vi har det bland annat på något plagg vi går in på sen. Men det handlar om att göra hur många lager som är laminerade ihop till varandra. Skulle du ha membranet löst bara separat så kommer du ganska snart nöta hål på det och slita ut det. Därför laminerar du fast andra material på membranet för att det ska hålla längre. Så heter det 2 lagers, då är det 2 material som är laminerade ihop. Då är det membranet och sen oftast då ett material på insidan in mot kroppen som sitter ihop då, för att skydda membranet. Okay.
Tre lagers, då har du även någonting på utsidan då, så, som ska skydda. Så att det är två, tre lagers membran. Ja, ja, ja. Och alla de här Gore-Tex och vad finns det mer? Det finns ju massa olika slags material. Gore-Tex, Sympatex, det finns ju otroligt mycket olika membran. Och jag kan ringa imorgon och säga till Asien och beställa ett membran och börja sy mina egna kläder på så vis. Då. Ja. Så att det finns väldigt många... Många olika. Men ju dyrare plaggen är, desto mer exklusiva material har man använt. Precis, det finns jättemycket bra membran. Utan det är, grejen är ju hur du sedan använder membranet. Hur du syr, hur du laminerar, hur du tejpar sömmar. Så att det är framförallt där som det ligger mycket i. Vad tycker du ungefär man ska lägga sig rent prismässigt? Säg att du vill ha ett plagg som du kan använda hela säsongen egentligen. Då. Och du kör ganska mycket och du är aktiv och du är rullare i snön och sådär. Ungefär vilken prisklass mellan tummer och pekfinger? Ska man lägga sig ungefär vad det gäller? Åker du aktivt och är duktig att köra, med tanke på hur mycket pengar man lägger, man köper en skoter för 150 000, 160 000med tillbehör, det är diesel, det är boende, och så ska man åka runt och frysa och bli blöt, så är hela resan förstörd, hela säsongen är förstörd. Så lägg pengar på att köpa ett ordentligt ställ. Lägg eller en 1000 till, en 2000 till och få ett ordentligt ställ. Mm. Så att det håller det varm och torr. Och vi har overaller från ungefär 5000 upp till 7500 ungefär. Mm. För overaller då. Och det blir ungefär samma pris om man köper byxa och jacka separat då. Våra dyrare ställ blir ju slitstarkare. Bättre mot vatten. Mer ventilationsmöjligheter. Och så vidare och så vidare då. Mm. Så att ja, det är alltid fördel att köpa ett bättre plagg egentligen. Mm. Men det är ju mer lönt att lägga mer pengar om man åker aktivt och använder grejen ordentligt. Så ja. Ja. Jag brukar vara ganska noga med om jag byter ett ställe. Att jag verkligen ser till att mina skor passar till det stället. Vad det gäller snölåset, att det ska gå och kroka fast på ett bra sätt i skon eller något liknande. Mm. Och så, men det kan jag tänka om man köper till exempel då ett FXR istället, att skorna då är anpassade för... Absolut. För ja, själva stället då. Mm, mm. Och skor är också jätteviktigt. Det ska inte bara fylla funktionen att du ska hålla dig varm, utan det är ju en väldigt stor säkerhetssak också. Mm. Det är väldigt viktigt att ha bra skor på fötterna för att skydda fötter och ben så att säga. Mm. Men det måste ju gälla samma sak där. En sko är en viss mån, till viss mån att den kan andas. Eller hur funkar en sko då? Mm. Vi har ju membran i alla våra skor också, vilket gör att de är vattentäta och andas förhållandevis bra. Då. Mm. Och där kan jag tänka mig att det är ännu viktigare att du behandlar en sko relativt, kanske oftare än ett skoterställ. Har du skinn eller läder så ja, då bör du behandla det. Det har inte vi på våra, så att det där behöver du inte underhålla på så vis. Nej. Men har du till exempel vandringskängor, då måste du smörja dem med fett så att inte skinnet torkar. Men det finns inte de medel du kan spraya på dem där och så att de är... Jo, det gör det nog säkert faktiskt. Mm. Det vågar jag inte svara på. Nej. Men det är ingenting som vi pratar om. Det var bara en tanke. Jag tror att du hinner... Det är liksom, det är mest gummi, syntetmaterial på utsidan, så att det är ingenting som drar åt sig fukt på det sättet. Nej. Så att nej, det är ingenting man behöver tänka på. Mm. Ju dyrare sko man köper, desto styvare får man, alltså en stabilare sko. Mm. Och den blir helt enkelt säkrare. Vad kostar ungefär en bra sko? Vad kostar den då från ett eget sortiment? Ja, borta? Men precis. Mellan 3 och 5 000 så får du en jättebra sko. Sen har vi enklare instegsmodeller som funkar bra också i sitt syfte. Men ska du ha en bra skotersko som du ska åka aktivt i och röra dig, så mellan 3 och 5 000. Mm. Vi ska ju titta lite närmare på dem när vi går ut dit sen då, men det var ju bra. Vi kanske pratar lite om hjälmar och sånt där också då. Ja. Och lite andra grejer som du har med dig, tycker jag. Med underställ, hur man klär sig under. Ja, men det måste vi ju gå igenom. Ska vi, du har väl lite sådana med dig. Det kan vi också ta där ute, tycker jag. Så gör vi dem lite separat och så kan vi portionera ut dem till vår publik här allt eftersom. Sådär. Mm. Du verkar vara väldigt påläst och jag är ju bra på att ställa dumma frågor. Jag känner att man ska aldrig vara rädd för att fråga. Fast man jobbar med det här och man håller på väldigt länge. Så, så att det tycker jag, det vågar man väl göra. Absolut. Det var ju det lite grann, lite om membran i alla fall. Så här. Jag tycker att vi fortsätter ute i våran verkstad. Mm. Då är vi här med klädmannen från FXR
Per Berglund som ska gå igenom lite. Ja, det är väl egentligen två olika klädsorter. Delat, ställ och overall och den här. Lite löst. Ett löst, foder. Vad ska man säga, foder. Ja. Precis. Ja. Du ska vi bara berätta lite om de här. Svårare än så är det inte. Så vi klargör lite. Ja. Pris och finesser och lite så här. Vi kan börja med den här kanske. Ja, men precis. Delat ställ heter? Drylink kallas det. Ett nytt system som jag har. Där du, det är en kombination av byxa och jacka. Det är liksom bästa av två världar. Okay. Overall har ju varit väldigt populärt i många år. Har ju sina fördelar med att du håller värmen kvar i. Även kiss som du var inne på om det är så. Ja. Tydligen. Ja. Det var nackdelen. Ja, det är nackdelen, ja. Precis. Och man håller snön ute, helt enkelt. Och blåst och allting. Ja. Precis. Mm. Fördelen med en byxa och jacka är att du kan ta av dig jackan. Och du kan använda bara jackan. Får jag öppna upp och titta hur det ser ut? Här har du kombinerat byxa, jacka och overall. Du knäpper ihop byxan och jackan med ett stretchmaterial här då, så att det är väldigt följsamt och smidigt. Ja. Så då har du det bästa av två världar. Ja, men eller hur? Du kan använda bara jackan, du kan ta av dig jackan, men du bibehåller ändå fördelarna med overall. Okej. Okay. Ja. Okay. Materialmässigt på de här då, är det kan vara identiskt beroende på vilken modell det är. Det kan absolut, det kan det vara. Det kan det vara. Just den här modellen är sydd i ett fyrvägs stretchmaterial. Så att den är väldigt följsam. Ja. Hela jackan och byxan är liksom stretchig och följsam. Ja. Och det har jag haft jättebra feedback på i år. Så att, det kommer vi jobba vidare med. Mm. Vad sa du? Vad heter det nu igen då? Elevation Drylink heter det här. Ja. Och priser på den här? Ligger kring 7,5 om jag inte minns fel. Mm. Får klippa ner det rätta priset. Ja, men så vi sätter väl lite rätta priset. Ja. Ja, så det är det stället då. Ja, det vi kan betrakta det som ett erat sortiment, ett värstingställ. Ja. Ett av de dyrare och bättre. Ja. Ja. One piece, two piece tror jag vi kallar det. Jaha, ja, okej. Okay. Ja. Ja. Ja, och sen har vi lite overaller då. Och där har vi massa modeller och prislägen alltifrån strax under 5 000 upp till 7 500 även där då. Mm. Och generellt kan man säga att ju dyrare de blir, desto bättre mot vatten blir de. De blir slitstarkare och då även mer ventilationsmöjligheter. Du kan öppna upp. Ja. Även fast du har ett membran som andas väldigt bra, så är du aktiv och det är varmt, så kommer du bli varm inifrån. Så då kan man öppna upp ventilationskanalen lite grann, så att du får cirkulationen då. Ja, precis. Och det här, om man tror att en del saker är väldigt grunda fickor, så är det inte det. Utan då är det här ventilation helt enkelt. Då. Ett sugrör skulle man kunna ha här i annars då, kanske maximalt. Ja. Det måste jag. Ja. Det är ventilation. Ja. Och även om det är ganska kallt ute, se till att öppna upp lite grann bara, så att du får den här cirkulationen, så att du inte blir svettig inifrån. Mm. Och är det varmt, så får du öppna upp mer då, helt enkelt. Ja. Vad är namnet på den här då? Just den här heter Boost. Är våran näst värsting kan man säga. Ja. Då kostar den någonstans mellan 5 och 7,5. Ja. Precis. Ja. Stämmer bra. Jajamens. Vi klipper in priset såklart. Jajamens. Men det här var ju en smart idé. Det här ser ju faktiskt ut som ett sånt där innefoder som man har ryckt ur jackan i de senaste 10 åren, känns det som sådär. Och då är det någon smarting som har kommit på att man kan då sy en overall av det här egentligen då, som heter, ja. Precis. En kanadensare skulle jag väl gissa på att han var som kommit på det här. Och den här köper man separat helt enkelt? Ligger på ungefär en 1,000-lapp, vilket är att du kan köpa en overall med fördel och en skal overall. Mm. Och så köper du till den där, så har du en overall som funkar hela säsongen. Du har en i december, januari när det är kallt. Mm. Sen plockar du bara ut det här i mars, april när solen börjar titta fram. Ja, för det här är ingenting du trär in i overallen, utan här stoppar du på det helt enkelt. Sådär. Ja. Du kliver i den här, sen hoppar du i overallen. Ja. Så har du liksom ett bra foder. Ja. Väldigt och enkelt. Den här ska man också då i princip kunna ha under den här också, om man skulle vilja ha det. Absolut, och du kan ha den under byxa, jacka. Eller mys omkring i stugan. Precis. Ja. After skoter kan du använda skoter i stugan, ja men eller hur. För det är ju lite superhjältevarning på den också om man skulle välja att lägga till en cap eller någonting sånt där. Precis. Ja, precis. Den är ju skithäftig. Ja. Och den här finns i massa olika storlekar som man... Ja, precis. Från litet till stort och allt däremellan. Ja, ja. Mm. Och det finns två varianter.
Det finns även en med FAST, med vårt flytmembran. FAST då för Floating Assistant System Technology, någonting sånt där. Okej. Och det har vi inte på något av de här tyvärr. Men kolla på FXR-klarna, står det FAST så är det ett flytmembran i. Okej. Som gör att om du har motorn till i vattnet så håller det flytande mm-hmm. lite längre. Okej. Så att då finns det ett sånt här foder med det också då. Smart. Yes. Den blir lite varmare så det får man ha i åtanke då. Men, ja. Men du har är det mycket på sjöar så, eller kring vattnet liksom, så är det en bra grej. Jajamensan. Mm. Runt en tusenlapp. Ja. Sa vi för den här. Ja, men den där ska jag faktiskt beställa en direkt på en gång. Jag som är frusen av mig. Ja. Det där kan man ju ha under, oavsett vad man har för kläder egentligen, så ska du ju naturligtvis ha en sån här, tycker man. Det är som lite. Och så kan man då ha ett vanligt underställ under den här. Ja, om det är extra, ja precis, absolut. Mm. Som jag, som är lite frusen. Ja. Då kan du ha den här. Ja, men kanon. Så har vi namnet på den här. Boost, sa vi på den. Så har vi på den, och namnet på den där. Elevation Drylink. Och Drylink, Elevation heter ju liksom modellen. Drylinken är ju vårt system då, som du kopplar ihop. One piece, two piece. One piece, two piece. Jajamensan. Ja, lite går in i alla fall. Precis. Sen någonting som vi inte nämnde förut. Det är ju vårt membran. Mm. Fördelen med vårt värstingmembran som heter Hydra X Pro tillsammans med ACMT. Vi pratade ju i första klippet där om membran, hur det funkar, hur det andas och så vidare. Nackdelen på vintern med ett vanligt membran, det är att, för hela principen bygger ju på att ånga och fukt tar sig inifrån och ut. Det är på så vis det andas då. Ja. Men när du kyler ner ett plagg så blir ju fukten till vatten innan det har kommit ut. Ja. Och därför kommer det aldrig ut och därför andas det inte. Så många membran andas väldigt dåligt på vintern. Okay. Vi har två lager, ungefär som en dubbellins på glasögon, så har vi två lager membran. Vi har två lager med Hydra X Pro som är laminerat ihop. Vilket gör så att det kan ta sig ut genom första lagret och sen rinna bort. Så att vårat membran andas väldigt, väldigt bra även på vintern fast det är kallt. Ja. Så det är en bra grej att tänka på. Ja. Var det solklart? Ja, det var faktiskt solklart. Kanon! Mm. Jag har inga mer frågor. Nej, jag kommer säkert på tusen saker till jag ska ha sagt efteråt, men det var väl det jag kom på nu. Ja, fxrracing.com. Yes. Där hittar du alla våra produkter med svenska utpriser. Då. Svenska utpriser, precis. Bra. Bra, då är du bara ute och besöker lokala handlare. Titta vad de har att erbjuda, vad de har på hyllan. Yes. Tack så mycket. Tack. Ja, det där var en liten genomgång vad det gäller kläder. Den här gången från FXR, men nästa gång kan det vara något annat klädmärke som är här och visar sina prylar och berätta sin syn på hur man ska klä sig när vi ute åker skoter. Så är det med det. Idag är det fredag. Om två dagar kommer jultomten om man har varit snäll. Vilket säkert de flesta av er har varit. Vi ska avsluta den här sändningen med lite sköna bilder från USA. Vi har varit och kört några såna här snowbikes i våras. Det är någonting för att vi kommer ta tag i och skriva om i kommande nummer. Idag lämnar jag nummer 4 till tryck. Där är det jättemycket olika hembyggen. Det är så kallat hembyggspecial. Vi har testat släpvagnar har vi också gjort. Och så har vi besökt Zeppelinan bland annat. Jättemycket kommer i januari i den tidningen. Cannonball Run. Våra anmälningar rullar in som bara den. Vi är nästan 100 stycken idag. 100 stycken. Starten går 27 januari. Så det finns platser och sånt över. Det börjar bli fullt på hotellet dock. Snorade Weekend. Vecka 5 är full. Och ja, det rullar på som tåget för oss tycker jag. Och vi har gjort oss förtjänt av lite julledigt. Nästa fredag blir det troligtvis ingen Snorade TV. Då tycker jag att vi ska ta lite julledigt. Så återkommer vi efter nyår med nya krafter. God jul allihopa och tack för 2017 är det väl, eller hur klockar? Jajamän. Hej då, god jul!
Programmet presenteras av Ski Protech, MCX, uppgraderingar och turbosystem för snöskotrar, Billet X, Bolt On Ride Hard.